Har du inte varit i Finland den gången? Jo. Jag vet inte vad länge sedan du sa att du skulle dit. Vad sa du? Ja, det var, jag vet inte vad länge sedan du sa att du skulle dit. Var har vi? Standard. Och det är? En snabb grå. Gråtak. Ja. Vinner man den byggnaden så vinner man ju matchen. Det vi gör på det här spelet, vi åker dit och dör varje game. Vi vinner aldrig game, åker dit och dör bara. Det är så man spelar för. Det är så man gör. Jag vet inte om jag når ett tag. Man spelar inte Fortnite, man spelar Tilted Towers. Det var folk som landade på taket. Ja, Jenko landade med någon. Hittade han vapen eller? Nej, ja, han jagade. Någon jagar mig här uppe. Kom en till Jenko, i trappan. Ovanifrån. Jag har ett HP. Han är allt folk. Ett vapen! Ta den här då, ta den. Han har pistoler. Oh, jag har lite. Fuck. Jag behöver hjälp. Fan här. Han står i trappen och får ut igen. Han är du. Hans polare kommer. Han la ut en svart. Han är här. Han är där utanför. Mm. Fan, han är här uppe. Han åkte ner i topan. Är du. Det är en till. Det är en till. En till. Akta precis taket. Utanför. Vid taket. Akta taket. Vänster. Taket. Akta taket uppe. Han är här ute. Oj. Jag går ut och tar han själv. Akta trappan för fan. Jaha. Oh, han är där ute. Du skulle gått ut. Du kommer dö trappan. Nej. Åh, oh, det klåser. Han är där ute i alla fall. Inga skott för skjuts. Nej, jag har inga. Ja. Jag ingen material för bilden. Bättre att förstöra den uppifrån. Jag såg inte det tyvärr. Var inte den trappen och Jenko var då? Jo. Är det upp då? Inget ammo. Den är rakt in i trappan. Stiss, nu är det helt bra. Du har en kista Jenko. Det finns en kista här uppe. Oj, folk i huset mitt emot. Fan! Kommer du hit och slå mina stor? Fanns SMG och pistol. Ja, vi måste kroppa ut nu, fort som fan. Det är Tetris fight. Ja, har du skottet i ditt vapen då? Ja, 11. Men här Jenko, vänta. Jävlar vilken fight det är på gatan vid bussen. Han brukar ta. Men fan, ja, han skjuter. Jaha, du skjuter på dem. Det är jag som skjuter på dem, jag har prickat båda två. Jag förstår. Det är en i Tetris också. I den huset närmast oss. Han löper gatan. Har du längst ner vill? Ja, det är en T här. En är upp nere i trappen. Det är död. Vad fan händer? Det var en jävel som skulle upp. Han är typ längst ner. Det är inga skater med vapen. Hoppa nu. Oh shit, nu är vi bränt iväg. Jag letar efter satan som hev på igen. Han stod under. Ja, han är där ute någonstans. Är det Al som är här? Nej, han är ute. Han är vid Tetris. Är det du som är? Då måste du ha ja, jag är det. Det är en annan jävel där någonstans. Är Doen utanför? Mm, de dog allihopa nu. Där uppe, ja. Och någon skjuter på mig. Ett jävla hopp, han. Det var inte han som hev ihjäl mig i alla fall. Han kanske är död där. Lägger stuffar. Åh, oh, det är en vid mig. Han tog han vägen. Han hoppar ner, va? Han är här inne. Han har ett hopp, han som han är. Jag är låg. Han blev bara knockad. Fan, så jävla mycket olika vapen. Helvete. Fan. Inget material här. Det är så mycket kul. Åh, jag laggar. Så kommer de sno den. Den ligger. Helvete. Jenko helt död. Ja. Vad för kass? Jag har avrättat. Helt död. Inte halv död. Ja, dubbel jump färdes. Sen. Hyvla dem. Oj! Divus. Rattata. Någon som har med AK. Vad var han? Klocktorn någonstans kanske? Ja, men...
Men han är här inne. Han är som Trump. Va? Trump är i hus. Här inne. Var det möjligt? Han är över Solulus. Under oss. Det är till vänster. Under oss då. Jag såg han. Nej, står i grann. Ja, det är du som står i grann. Var är han? Det då. Jag har någon som steppar. Jag dog. Jesus. Han bygger. Jag är inne, står till. Uppe på kullen. Jag hör ju någon. Någon här uppe över oss. Snälla någon. Det är folk 150-165 någonstans. Ja. Ja, nu är vi klara. Men fy fan, vad har han framför? En till. Det har bra. Han fattar ingenting. Han gjorde det. Han verkar vara helt väck. Missade mitt första skott, väckte mitt andra. Då stannade han. Det såg fint. Vad fan hände? Stolle. Som pumpar ut trappor, vad fan är det? Så. Det är lite farlig. Nej. Någon som behöver banda av? Banda G. Finns en min på röst. Akta från 160 typ. Jag har folk uppe på kullen innan. Och det var han i blå va? Ja, det är ett huvud där, eller? Nej. Får en späcka? Blå. Jag späcka dig, Ville. Tyckte jag såg ett huvud, men det var det något. Vad ska vi? Jag vet ej. Kommer snart från fotbollsplan. Skjuter jag i nacken. Fotbollsplan. Aj. Jag hör någon, det är nere. Det var hela matchen eller? Har ni några rockets? Nej, jag har något gäng. Fyra. Vad är det då? Behöver bara sniper. Jag spanar lite vid fotbollsplan. Den är inte så långt bort va? Nej, jag kan inte se någon. Vi drar mot ringen då. Nej, den fotbollsringen alltså. Placent. Nej, skott har jag 32. Jag kan ta 10 stycken. Jag har några. Nades, är det ny el? Nej. Va? Det sprängs i stan bakom mig. Jag är här uppe. Jag ser folk. Ja, med Tetris, ja. Är det bara Tetris, eller? Mm. Jag själv, eller? Är den nedanför bussen? De är fler. Nej, mitt skott tog i trädet, skämtar du? Den är prickad. Vad fan håller han på med? Jag kan inte skjuta på trädet, jag. Han kan vara ett gäng. Herregud. Han kör ju krabban över hela jävla fältet. Fan. En är bakom röda hus nu. Kolla, de är inne vid tegel allihop. De springer ner. Jävlar. Fighting. Skjuter de hela krabbarna? Vad är? Åh, han är god. Det är en god krabba. Jag bygger en väg. Vad fan var det för jävla väg? Ran away. Lägger han. Don't give a shit. Jaha. Du gör så. Varför lägger de hand för? Kan inte stå. Nej. Ingen tittar, de bara står där via. Ingen av dem har en sniperkul. Dodo Samba. Jag har sniperkul. Måste du gjort eller nej?
Nej. Här Ville. Det är de här va? Nu har du så räcker hela gamet. Här kommer det folk, spring. Han är redan blev. Rädd av honom lite. Spring rakt mot mig. Rädd av honom så giv i banan nu. Ensam jävel. Fan giv. Och du sitter i ett lag där. What the fuck? Ja. Du tog 2,40. Nu uppe på backen. Han dödade 2 pers. Jag vet inte vad han gör. Åh, jag prickar honom. Han är på fotbollstaket. Vem behöver snipeskott? Ingen. Inte jag. Vem jag behöver RPG då? Jag. Jag har 30... Fan. Nej, då trodde jag hade 37. Åh, press måste jag ha. Ah, jävlar. Tror han är ensam när han bygger upp sig? Han bygger. Jag lägger en kobra i hans skud. Jag sniper, oh man, han försöker pricka mig. Jag prickar med en granat. Fan, Aton går skevt om man springer. Han är prickt av min granados. Han är inte kvar på taket. Jag vet inte, nej, jag tror han har hoppat ner. Han är prickat. Han bygger också. Ja, så kvar. Du i helvete fick inte göra den. Jag satt en pump i ansiktet på. Jag sköt med ansikt. Min pump gjorde 200 damage på honom i ansikt. Hade han något gutt? Hade. Varför går det inte att hoppa runt? Någon som har sköld där? Jag har en sköld där. Ja, en bit och spara in. Ja, det är killring. Killring. Det finns airdrop på dig. Jag har jumppads, 2 stycken. Måste jag få bäret att ta airdropet för? Då tar vi en pad. Ja, 3 stycken. Men för fan. Det är ju god loot. Vad? Har du byggt upp han eller? Åh satan, jag är inte med på noterna. Kan vi inte få bäret att ta airdropet? Vad är barret? Vad är droppen där? 300. Fan, för att gå för det är det är man ju galen om man går för den. Det kan inte vara pussy. Mitt i berget med, aldrig i livet. Ja. Yeah. Det ska jag. Det är rätt. Eller, ja, vi kan ju ta en palla därifrån. Ja, precis. Du pads. Ja. Min padda. Så är det semi-sniper, den går inte att ha. Issa högst upp. Vad är ni? Jag hörde något typ bakifrån. Psyk. Ja då, de tog en padda. Jävlar. Han landade ner på berget. Kräkmodulering. Där bygger de sig också upp. 60. Just the smokes. Och stycken springer 60. De bygger in sig. Ska vara någon nedanför? Ja. 60 under trappan. Den långa trappan. Ska vara någon nedanför? En med knockat. Fan, vi får över dem. Vi får på berget där med. Vi hoppar ner. Jag HS honom med hunting rifle. Vad var i? Han fick äta skit. Jag är redan. Han är död. Vad är de andra i? Vi måste dra. Det är dags att padda. Sätter du ut innan den är gjort där uppe? Ja. Fuck, jag kommer. Måste skynda sig. Var har vi? Jag behöver inte skynda sen. Vad siktar vi på? Ja,
De bygger ner till vänster, ska vi dra rätt in på dem eller? De bygger 330. Ja, fan god. Du flyger rakt på dem. Vad säger de nu? 330. Fucking crazy. De är gejsen. Dra på berget tror vi. Rakt fram. Nej, jag drar rätt med det på dem. Så jävla crazy. Jag drar berget, fuck det. Åh jävlar. Det är krabbor, men det är inte särskilt... särskilt bra idé. De behöver ändå röra sig därifrån. Ja, jag blev skjuten en gång i luften. Det är en där inne. Det är en i huset, i Hampus. Någon som pumpar? De är fler. Där är nere. Ja, där! Oh, den är nere på nedervåningen. Jag tror du landar vid dem. Det är tre pers, en behöver hjälpa. Den är knockad. En är utan. En är utanför. Skjut ihjäl han, fan. Jag kommer hiva granater snart, jag ska bara... Ja, akta dem från det där du tänkte fria, ja, jag först. Jag sitter och pikar. Han sitter i trappan här nere. Får hon lägga hand? Ja, lägga hand. Just han kanske lägger hand, ja. Vad händer? En knockad kan skjuta ihjäl han. De är där, de syns. De bygger inte sig igen. Fan, boys. Han skulle in. Jag kan gå ner, du kan stanna kvar. Jag kommer krypa in där han då. Beginner. De andra inte ser. Det är nog de andra fyra, tror jag. Ja, vad du kryper. Lägg hand då. Ja, det är de. Åh, han fick åka hand om. Det är någon som fick äta lite. Ja. Här har jag lagat rätt brutalt. Axel, bränner du? Måste ha en granatkastare med sig? Ja, nu har man ju material så det räcker att bli rör. Han lämnar, vad fan? Kommer en sån där robot att plocka upp han? Han är kvar. Vad är de? Han är inte ressade. Han kom precis fram till honom nu. Var är de närmast? Här? De är där jag skjuts sönder. Sätter väggen. Hej då. Den landar inne hos honom, han har nog byggt igen. Kräk. De måste ju vara så jävla låga. En är knockad. Om de inte har fått upp den. Jag stannar. Var det han nedanför vill? Jag vet inte om det är möjligt. Han är bäst i världen. Han är kung alltså. Varför ska alla krabbor få Lotte HS med Skarabey? Fattar inte. Jag vill bara få en spräng i jävla. Ja, du ligger under dem. Ja, det är bara upp till er. Ta och kyl. Spräng dem i luften. Fan, han pushar dig eller vad fan gör? Är det dina? Eller är det du som har byggt dem där? Jag pushar dem. Kan de bara döda mig så jag får späck just nu? De är så jävla dåliga de alltså. Två är prickade. De är riktigt dåliga med. Vad händer? Vad händer med mitt bygge? Jag säger till honom pusha eller hålla koll. Jag spanar. Två är mot all sida. Vad är de med va? Tre är... Ja, de är fyra just nu. Nej, han var inte i deras lag. What the fuck? Det är bara de där... Han är så låg. De är så låga. Ja, de sitter under samma kub. De är så jävla dåliga. Vad gör de? Har du någonting att spränga? Har du någon granat eller någonting? Det är bara att kasta in och spränga sig i luften. De sitter där inne. De är så jävla brutala. Satan. De sitter och lägger hand, vet du. Han krabblade sig. Han är på rampen över dig. På rampen. Vad flyger i? Hos Alien. Han står där inne. Easy game. Den var ju riktigt brutal. Jag vet inte om han lyckades få in en jävla lotta tä på mig. De vann ju för de bara stannade åt sidan hela gamen. Eller ja, herregud, de överlevde så länge. De suttade hela matchen. Ja, de där var extremt dåliga. Satt i varsin kul.
Någon stor.